Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Ja, men det är ganska frustrerande för alla inblandade, tror jag. Så tuff förlust. Jag tycker att vi ungefär ser ut första 30 så som vi har sett ut egentligen hela säsongen här. Att vi sitter ihop ganska bra. Vi har ett jäkla go i gruppen och alla kör. Sen så hackade det lite i vårt puckspel. Både nerifrån, men framförallt kanske tycker jag offensivt igår. Vi får inte fast i puckarna alls. Vi spelar väldigt bra försvarsspel, vi har bra målvaktsspel, vi tar oss från egen zon ganska effektivt. Och sen så när vi väl kommer till anfallszon så är vi där i 57 sekunder, sen så vänder det. Och sen så är vi lojala mot vårt system och vi är lojala i att jobba hårt. Och sen så vänder det och sen så går det åt andra hållet. Vi får inte liksom fast dem offensivt, så det blir att vi får aldrig vila egentligen med pucken, utan vi får kämpa och vara i strukturen. Och sen så till slut så orkar vi inte det. Jag tycker det är lätt att titta igår på att vi faller ihop defensivt, och det tycker jag också vi gör. Man kan kalla det en genomklappning, man kan kalla det att vi tappar konceptet. Man kan säkert sätta massa olika etiketter på det där, men arbetsetiken och att vara i vårt sätt att spela utan puck, det är jag inte orolig över 5 år egentligen, utan det sitter otroligt bra och där har grabbarna gjort ett bra jobb. Men sen är det här resterande delarna, kvaliteten, passning, mottagning, förmågan att vara stark över pucken, att kunna flytta den och på så sätt vila med den. Jag har sagt det många gånger, det är betydligt mycket enklare och lättare att spela hockey när du har pucken inom laget. Det blir för jobbigt att kämpa bara 60 minuter och där tycker jag vi faller igenom sista 30. Så vi förlorar den tyvärr rättvist. Mm. Ja, du är inne på det, du har ju hyllat spelet utan puck under många matcher, men just det som du säger då, spelet med puck, hur ska man hitta det? Vad gör ni liksom för att kunna vrida på de nycklarna? Nej, men för mig handlar det bara om repetition och trygghet. Det är några nya saker, men jag tycker inte att det är kanske en anledning heller till att det ska se ut så som det gör, utan det handlar mycket om att vi behöver utföra sakerna med kvalitet och inte slarva i de delarna, utan vi fortsätter jobba på det, och jag vet om att det kommer fungera över tid. Samtidigt så är det ingen tröst idag, utan vi behöver bli bättre väldigt, väldigt snabbt. Och återigen, det är matchar snart igen, så det gäller att behålla det som vi vet om att vi ändå har en trygghet i, och sen så gör de andra sakerna bättre helt enkelt. Mm. Ja, du fick ju en chans att komma tillbaka i matchen igår med 5 minuter i powerplay där. Det känns som att ni inte hittar riktigt i powerplay-spelet. Vad säger du om det? Nej, det vore ju fel att säga att vi hittar någonting när vi tar åt mål, men det är klart att jag tror så här att det är ett problem i dagsläget. För första steget är att göra någonting bättre, det är att identifiera problemet. Jag tycker att alla inblandade, tränare och spelare, alla vill. Det finns intentioner, man sitter och har möten, man lägger väldigt mycket tid på det, och någonstans så blir det också nu att när vi får de här powerplayerna så vi vet om att alla ögon är på oss i det spelmomentet, och det tror jag gör att man kanske kramar klubban lite hårdare, och för varje gång vi inte gör mål så blir det lite mer stressat och pressat. Så för mig handlar det om att vi måste fortsätta jobba intensivt och tålmodigt med det. Och sen så gör vi inte mål i mål och powerplay, ja men då gör vi inte det. Återigen, så det kommer inte bli ett dåligt resultat utifrån att folk skiter i det eller inte vill eller inte är förberedda. Utan det handlar om en mental förmåga att vrida runt den, och vi börjat dåligt i den spelformen. Men jag är helt övertygad om att vi kan vrida runt det. Men det får komma när det kommer. Jag tror att ska vi forcera fram någonting och tvinga på spelarna att det nu måste det hända. Nej, ingenting måste hända. Utan det kommer komma när det kommer. Och är det någonstans som blickarna ska riktas mot så är det mig, inte mot spelarna. Vi blickar blickarna mot morgondagen istället. Det låter bra. Vi möter ju Färjestad här hemma i Huskvarna. Det är lapp på luckan, Anton. Och du får uppleva ditt första så här härliga rivalmöte mellan HV och Färjestad. Det finns så mycket historik där. Vad har du för förväntningar på den här fighten imorgon? Nej, men först och främst så återigen så vi har haft en otroligt tuff inledning, och att man då säljer ut arenan är för mig, alltså det visar återigen hur många som bryr sig och hur många som är engagerade i detta, och det är fantastiskt och fint och vackert, och samtidigt också så för den en frustration som ska omvandlas till energi inombords för att man vill kunna ge någonting
man vet om vad människor har gått igenom här senaste åren och staten hjälper inte dem. Men jag lovar att vi gör allting vi kan och jag tycker det finns intentioner och vi har visat upp vissa bra delar här. Men jag tycker det är fantastiskt att man kan sälja ut en arena och att det kommer så mycket folk. Det ska bli roligt att spela hemma igen. Jag tycker vi har mer att bevisa på hemmaplan än vad vi har visat upp tidigare. Så det kommer vara ett bra tryck inne. Det hade varit de tidigare matcherna också. Så jag hoppas verkligen att vi kan komma ut och utnyttja det och på så sätt kunna betala tillbaka det också i effort. Hur ser du på Färjestad då, som motståndare? Vad har de för ingredienser som vi behöver se upp med? De har nog allt, om jag ska vara ärlig. I mitt tycke kanske det bästa laget i denna ligan. Jag tycker också de har visat det här inledningsvis där de gång på gång hittar sätt att vinna matcher. Och det är ett lag egentligen från bakre leden hela vägen upp i forwardsuppsättning. Det är kvalitet rakt igenom. Så vi vet om att det är en jättetuff utmaning. Men också kanske en utmaning vi behöver. Så jag ser fram emot det. Om ett dygn ungefär kommer du ha möte med laget inför den här matchen. Vad blir budskapet från Anton Blomqvist imorgon? Budskapet blir att komma ut och vara aggressiva. Fortsätta sitta ihop på ett bra sätt och spela utan puck. Vässa till de här sakerna i spelet med puck. Och sen så slappna av när vi väl kommer i powerplay-lägena. Återigen att blir det inte mål imorgon så blir det inte mål. Men det kommer inte bli det utifrån att folk skiter eller har dålig inställning. Utan folk är förberedda och vill göra rätt för sig. Och någon gång släpper det, så varför inte imorgon? Stort lycka till. Tack.